Vem fan är det här nu då? Nu fick jag något. Ja, de där. Ja. Inte Lord Draco. Nu ska jag ha Targor the Trend. Men upp till Peter då, när vi kör klart de här skötterna. Jag kommer, jag ska bara köra varvet runt och fylla på med pilar och laga lite rustning och lite skit. Vad sa ja, vi? Ska vi springa upp dit? Nej, vi springer till Peter för. Ja. Men fyller du inte? Jo, men du har, gör inte du de här questerna? Jo, det gör jag. Då kan vi göra klart den som Fällaga skulle dra en... Skit, skit. Oh. Ja. Så, man kan inte säga högt va, det är lite otydligt. Vilket quest håller ni, Peter? Shadow Gem. Va? Vad är det för konstigt quest? Den där, möter den här. Pendens tid. Mm. Den kanske jag gjort. Varför står du ställt där? Jaha, är du... Okej, okay, jag var lite semi-AFK där. Men nu är jag här. Tack, kom en till. Jag ska prata med någon snubbe här borta också. Så. Mm. Är det inte någonting med den där statyn som man ska göra i något quest där? Oh. Det fan om jag har den questen. Faktiskt. Den går inte ens att köra. Det är så här. Aha. Ja. Vi gick fel då. Här är det. Är du redo eller? Ja, mm. Allt är redo va? Ja, men det var väl trevligt. Men du kan ju inte bara spontan dö, Pet, helvete. Det såg du ju vad han kunde göra. Ja. Hur är det med djurhållningen egentligen? Ska vi ringa någon myndighet? Ja. Fan, de här är ju level 25. Ja, ja. Det är lite så här omoraliskt. Okay. Kommer ni ihåg hur det var med det där med, vad heter det, olika professions och sånt? Var man tvungen att levla karaktären för att kunna göra det? Professions. Ja, men måste jag vara en speciell level för att nå en viss level i professions? Eller går det bara? Nej, du måste bara vara level 5 för att kunna ta professions. Sen tror jag att det är helt är... Det är snarare att områdena där professionals går att utveckla har med level att göra. Jaja. Om du inte kan köpa på. Men lite osäkert. Det låter lite knasigt att man ska kunna bli level 300 i någonting som level 5. Men det vi pratar om var obalanserat. Sant. Så nu, jag tror jag ska prova. Jag får levla bröstbanken till 5. Vad skulle du levla bröst? Ja, det var det jag hörde också. Bröstbanken. Bröstbanksmannen. Bröstbanken. City Bank. Varför är jag i combat? Var det en till, eller? Nej.
Bröstbanken och luslisa. Kan det vara det? Jättekonstigt. Nej, nu lägger jag en poäng på efficiency. Nu är jag trött på att gå out of... Skaffa dig mana. Jag har ju en wasp. Vad ska jag min mana tick till? Nej, men vi får engage kärnan här så får vi se om det... Ja, nu lämnar den. Och sen skulle jag ha på poison. Vill chefen men inte springa? Var det inte någon som hade Lieutenant Fan? Res is a bit. Jag var tvungen att BRB. Okej, men vad är en res värd? När du har resat mig ska jag visa vad han är värd. Eller vad hade du för adressor? Eller slash Ross. Oj, vad är det här? Jag vet inte, jag är inte där. Nej, jag har ingen aning. Beskriv det med... Varför använder jag rank 1 i rest när jag har rank 2? Varsågod. Typiskt wasp. Nej, men jag kommer på att om jag ska hila, hålla på och hila så här, då måste jag ju gå så att jag får min... Vad sa du, så att du får Mintu? Nej, ja. Det är dags för... Fang. Nej, kan vi verkligen... Inte gå upp och döda handlutennet? Jo, det var det jag frågade. Gärna. Slakta. Han är ju längst bind rakt fram så här, så att om vi går emellan de här kan... Det är ju någon sån här sneaky som går här också. Så. Här har vi, kan vi ju börja. Där igen. Ja, men på han också. Direkt. Ja, jag kör. Nej, måste alla vara på mig? Oj, oj, oj. Vad är det här? Vänta. Oj, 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 oj. Om ni tar aggro på den här som jagar mig, ja, så... Ja, jag håller på själv. Jaha, Helda då. Det var inte bästa pullen i världshistorien. Ja, just det, vi hade inte med oss Danne. Nej. Sorry. Jag försöker få ner den här jävla. Oj, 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 nu jävlar. Nu är det, nu är det tack. Varsågod, varsågod, varsågod. Eller? Gubben. Va? De skjuter förbi mig. Nej, de drog. Oj, oj, oj. Skitspel. Nej, det var mitt fel. Jag trodde att vi var full grupp. Jag glömde bort att du sa BRB. Det är som det är som det är. Det är ganska kort bit att springa. Ja, nice. Spring på vatten. Nej! Tyst! Sluta! Oj, oj, helsvenska, oj, oh my god, är det här ett helsvensk skill? Vem sa? Nej, det är någon som säger gosa, helsvenska, ja. Va? Helsvensk skill? Va? Det är väl ett svenskt slash serbokratiskt guild, väl? Så, vem är serb? Det var väl en 10 stycken, va?
Och så har du Röj, glöm inte det. Han kom in i gilden än. Jag vet inte. Ah! Nu börjar de spåna här. Det är bra. Uff. Vi kommer. Kommer de där jävlarna hoppa på han. Går det inte att frysa än då? Jo då, vi har traps uppe. Ta dödskall. Och shadowcasten. Aj då! Ah, ja. Run for it! Vad hände? Run for it! Was speaking i gruppen bredvid. Nej. Inte nog. Jo då! Hjälp! Hjälp! Alltså nog för jag kommer ihåg att Bacchus pungar var livsfarliga, men ja, det är inte mer än rättvist. Shit, det här är jävlar. Nej, du ska inte äta vaniljyoghurtkatten. Det blir inget bra i lådan då. Fan är Danne då? Hej baba! Han är där då! Är du där? Ja. Fan, de spånar ju sluta. Hyfsat snabbt då. Ber vi några sekunder bara medan de springer upp här. Ja, just det. Jaha.
increases your lockpicking skill slightly. Okej, okay. Det har jag aldrig sett. Fick ett skett. Ja. Glowing Shadow Hide Pendant. This ja. Item's been sequet. Bring the faded shadow of the recruiters the mage. Theokritus the mage. Men det vill jag också. Fan är det då? Clitoris mage. Eller så. Mm, det är precis så står det. Ja, just det. Det är tror jag random quest då. Okej, vem? Ska vi ta nuka den, vad heter det? Krysset. Men nu kan du ju... Så att det... Nej, okej. Åh, oh, varsågod, varsågod. Danne körde multishot så han i fällan slutade vara med det var inte alls med flis du nubbade. Oh. Så ja. Nice. Kommer en till där. Ja. Hur många pendants har ni? En. Jag behöver fem. Jag har sju. Nu har jag åtta. Nu pullar vi hela campet, här kan vi inte hålla på fega. Mm. Do it. Ja, oh, så är det jag som får den där jävla cursen, jag tror. Jävla skit. Katten. Mm-hmm. Kiss och missa. Ja, men jag fick ju också den questen där. Nu har jag fast jag kan inte köra igång den. Hörs jag förresten?
Nej. Bra. Är det något knas med hela datorn? Men jag vågar inte starta om. Dora. Mm. Här, oh, titta här. När du ligger till det där spår. Sista beslutet. Det är klart vi ska. Ja. Ta hans spår. Spassiva. Får vi... Fan, vi bjuder in innan. Han är, vi har ja, en det kan vi göra. Bam. Vart är han där? Ja, där. Be han buffa. Åh, oh, Hanna! Oj! Jag säger bara en sak. Ser ni grottan där borta? Den måste vi gå in. Där finns det säkert jättemånga. Åh! Åh! Åh, gud vad många det kan finnas. Nej, tyvärr inga dvärgar. Ja, men titta. Vad fan, Danne? Vad fan? Jag hade tydligen också den där jävla pendeln. Nej, så är det min loot och så är det liggen sådär. Sådär. Tokigt. Det är det här, varsågod. Då kör vi det här kampet då. Eller? Nej, vi går in i grottan. Ja, men... Det är kanske inte är en grotta, kanske bara en sån här öpp. En mynning. Det är en mynning. Det kanske är en falsk kalondergrotta. Ja. Det är kanske en Carolina mynning. det kommer jag gör ju det, Dallen. Bra. Kolla. Det kändes att det var dags för lite högre ingång här. Oh, vi har en caster. Ah, fuck the caster. Hej, Jani. Jag har tre. Och jag har nio. Fälla lite längre bak. Ja. Oh, typiskt Rose. Nej, men jag slog den på den. För fan. Ja, du. Ta kasten där. Död skalle. Danne, du och jag kampanja honom. Jag börjar ligga vid. Ja, jag kör den iväg. Jag har ingen mana, jag har ingen. Det är lugnt, det varnas. Vi, någon hämtar lite fler här så ni kan andas ut. Mm. Vi kommer inte få slut på mobs. Slå på han som ja, gör något med mig. Där fick jag sista. Det där var en riktig backuspull. Alla kontrollerar. Eller inte nu kanske. Och så kan jag få dricka lite. Lite mana, tack. Jag måste ju gå in. Vi måste ju gå in i grottan. Det kan finnas Epix. Ingen har ju varit här. Ja, de ligger på här. Man lotar... Vi tar inte alla. Mushrooms. Epix. Epix mushrooms. Vad är det här för ett meningslöst tilltag? Av spelkompaniet Blizzard. Jaha. Gud vad sugen jag varit på att gå ut och dricka massa öl. Det känns som inte jag har gjort det på jättelänge. Jag tänkte på det, jag försökte om man skulle få någon möjlighet. Jag är ju ledig på lördag. Fast gärna fredag. Fredag vill jag gå och dricka öl. För Vilda ska börja på dansskola på söndag. Då går vi ut och dricker öl på fredag. Jag vill inte komma på en bakfulla pappa. Nej, jag har sagt till Hanna att jag eventuellt ska dra på Millencolin på fredag. Japp, ska vi pulla? Vad sa du? Är det något på grönan?
Millen, kolla in. Ja, okej. Du vill titta på Millen. Milli Vanilli. Och jag vill dricka öl. Ja. Mm, då sitter du på kryddhyllan och så, ja. Mm. Måste du stå så här längst fram och kasta, ta av dig t-shirten och hålla på och kasta på dem? Det är så jag jobbar. Åh, Millen, kolla in, jag älskar er. Ni mina idoler. Nej, men det är väl lite härligt. Det är väl lite röj och skatepunk. Mm. Ja, sen måste jag inte gå och titta på det. Men jag har sagt till Hanna att jag är upptagen på fredag. Sen vad man hittar på där, det kan vi hjälpa. Ja, men ja, det passar mina needs jättebra. Jag kan kolla upp vad du har för obligations. Om man ska dra direkt från jobbet, bara rätt in till stan, krubbilubb. Jag kan nog dra direkt. Jag stänger fabriken på fredag 17:30. Jätteroligt är det. När stänger du, sa du? 17:30. Ah, ja, men då kan du, hinner du tjuvduscha lite medan du springer runt och stänger, så att du liksom kan bara knyta slipsen och dra det. Ska du hem emellan? Nej, men jag kan nog styra till något att kollegan kommer och hämta mig. Alltså, i panik. Ja, det. Nej. Nu bara käka på grönan annars. Sounds like a plan. Om det blir grönan. Men vi tar vägen någonstans. Det är ganska simpelt att säga så bara till att börja. Sen är det up for grabs. Jag hängde inte med i vad ni sa. Jag har lagt en fälla, så tänkte jag hämta den. Och så låter vi dem springa mot mig här. Kom hit, tack. Jag hängde inte med i vad ni sa. Vad skulle ni göra? Dricka öl, hålla käften, dricka öl på fredag. Vart då? Det har vi inte bestämt. Vi sa bara att... Just det. Vill du med dricka öl? Åh, jag vill ju det, men jag... Fan, jag ska ju... ta hand om min pappa. Skinnflöjta. I tre veckor. Ja, precis. Jag kallar honom för pappa. Min heter Åke. Mm. Jo, vi vet. Du brukar gärna prata om mycket. Är ni klara med questen här nu, eller? Nej. Yeah. Jag har tre. Oh, jävla. Jag kommer tre kvar, eller har du tre? Oh, nej, men shit, de har lite att göra, grabbarna där. Vi hjälper dem. Ja, tack alltihopa. Så. Ja, men vad fan, så... Helvetes. Vi har ju en tagge. Mili. Fick vi bara en när jag körde multishot. Ja, du... Ja, jag har bara en sak att säga och det är... Jag vet att du börjar på F, att du vet att jag är fet. Men jag har faktiskt bestämt det själv. Ja, yeah. Då tar vi saker i munnen. Fäldagast, ninja, fäldagast. Yes, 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 yes. Åh, yeah. Oh, jävla ninja! Det hade jag aldrig gjort. Du har gjort det hela dagen, Wasp. Det är synd man inte paladin, så hade man kunnat. Jag fick ett blåa handskar. Jag fick ett par blåa handskar. Torbias gauntlet. Ja, men det rollar ju såklart. In your dreams. Skulle du kunna... Nu ska pappa bli rik. Stänga av musiken. Här ska jag sälja för minst 10 guld på AH. Mm. Yes! Gör så. Ja, de är bra åtta strö. Nej, gå inte på. Låt hävda läst. Min nya vård. Woohoo! 4. Allt. Man hittar i grupp, delar man med gruppen, speciellt när man ninjar. Det är sen gammalt. Mm. Har du spelat med Wasp något idag, eller? Han har plockat 3 kister på raken. Är det så? Ja. De stod ju bara där och ingen ville ha dem. Så. Nej, för vi slogs för våra liv. Jag hejlade. Nej, du plockar kistor. Här är en stelfis. Vad fan, vad var det där? Ja, jag missade...
Jag missade att det var en låda. Ja, nej, John är inne och fick Capix. Ja, schysst. Och den är ju värd fan 2,86 guld på AH också. Ja, men jag tror att jag kan få säkert 5 för den. Asshole! Asshole! Men jag har ju faktiskt ingen quest här. Jag är ju hjälper er. Så det känns väl lite bättre. Så du horar dig själv? Och så fortfarande Wost. Fel kille att prata om kister idag. I'm sorry. Det är skönt att det i alla fall finns lite vettiga. Jag fick en blå off. Fan idag faktiskt. Den är inte värt någonting. En guld på honom. Men vad fan ska Hur många har du kvar? Pendants. Jag har 2. Nej, jag har 5. Jag behöver 5. Ja, det borde ligga extra pendants överallt som vi lovade. Jag tittar hela tiden överallt där vi är där. Nu fick jag en till, så att 6 stycken. Hurra. You need 6. Jag pullar 3 stycken. De kommer till det nu. Invita Rufio då. Fan, byta layer. A mighty schnocker of Snooby. Och en mana Porsche. Snappi. Varför drog han igen? Jag trodde han skulle vara... Han skulle ju bara byta layer. Jaha. Men hur blir det där? Kan man göra det också i Onyxias layer? Ja, just det. Bättre. Här står en kille på viljan. Han heter Shadowhide Warrior. Det är ganska bra XP att bara springa runt och panga sådana här jävlar. Man har lite flit. Apropå det, så i Blazes Land så finns ju det här kryptiska questet att du kan få en... Du kan få en rare drop och låta in en Blazes Så att från, nu kommer jag inte ihåg exakt level, men jag gjorde 4 levlar på typ 50 plus i alla fall. Bara på döda går. Vad fan gör Mr. One då? Är du... Han ninjar växter också. Kan man ninja växter? Ah, ja, för fan. Har du 100 så att du kan ta dem? Japp. Ja, då får du ta nästa då. Ja. Jag vill köra samma sak. Nästa blåa item, den vill jag ha. Ta blomman här då. Det är ju en Earthroot här. Men det är en Earthroot, jag har ju... Alltså, kan inte en säga inte Earthroot och en säga Earthroot? Ja, då tar jag. Man gör vana Porsche. Kolla vad mycket kolla nu när Danne vinner. Grejer jag lutar fram och ser. Nej, där kommer jag. Nej. Fledagast. Ja, det kan jag behöva. Jag har inte haft så bra flyt med drops. Det är inte din dag idag. Nej. Om ni kollar på Jonas vapen så behöver han allt han kan hitta. Jag behöver en till. Tjena, Kristoffer. Jag pullar lite grejer här. Och jag pullar en extra. Jag har 5 gubbar efter mig. Jag kommer till det. Så, jag är klar. Jag drar upp till stan. Awesome! Ass!
Hjälp till då. Men jag håller på med min egen fält. För fan. Kasta jo, pack. Kolla här. Ja, det kommer här. Kolla nu. Vad sa du? Tackar. Vart är ni? Så, var är du då, Pelle? Kommer. Jag tänkte att jag vinklippar upp dem och lite spänn. Jag hade ju velat det också, men jag kan ju inte träffa. Jag har ju ingen hitrate på den här killen. Jag har slutat med det. Åh jävlar, nu har jag många på mig. Ah, hilfe! Hilfe! Vanish! Jävlar då. Det ordnar sig. Ja, det löser sig nu. Hur är det möjligt? Ner med den där. Ja, men bli arg på mig. Jag kommer... I will melee you down. Det där var en riktigt cool pull. Så, fan. Ja. Nu har Warlocken lite att göra. Ska vi... Ja, jag håller på att resa. Ta den där. Jag är så här vänlig då. Han är ju fan level 31. Det var han ju fixat. Mm. Vad hände med mitt pet? Vem, var det någon som ressade honom? Är det du som har Iblis? Ja. Ja, ja. Det var fan, snällt. Ja. Du är snäll idag. Yes. Vad skulle du få? Ja, men tjena hela! Fick du också det där? Tack för follow där, Lox. Elvin, vad fan lägger det? Det lägger mellan Redridge och... Goldshire. Ja, här har jag också. Den har jag också, men jag måste lämna in ett i torn som här. Innan vi gör någonting kan vi gå och ta lite... Vill du gå och döda den där jätten? Jävligt sakta. Nej, jag skulle vilja... Den där har jag och någon till. Den har jag. Och, men kunde vi inte köra lite questarna? De känns ju... Med facit i hand skulle vi kunna bjuda in någon tankeperson. Så går lite smidigare. Okej. Se om vi ser någon. Kolla i gilden då. Någon tank? Som vill hjälpa. Det finns en bra paladin som vi körde med för TGR, vad heter han? Ett taget. Det finns ett sånt här ignore makro. Han ingår där. kör ni på eller kör du med Sublime eller? Oj, han var elit. Basil. Ska du ha igen någon? Nej, jag ska lämna in ett quest där jag är nu. Så. Och han var elit när jag jävla snubben. Så. Vad är det för questet? Vad har du för coola quest? Det är den här att man tar någonstans och så får man en pendant. Så pratar man med en staty som är lite schizo. Glowing Shadowhide Pendant. What? Är det den? Ja. Men... Nu. Oj, nu kom den till. Vad är ni? Vad är ni? Är ni någonstans? Ja, vad fan är ni? Vi springer här borta. Skulle du kunna springa här? Nej, jag tar en till saltpinne. De är på det, inte på mig. Det löser sig snart, skrus. Mm. Mm-hmm. Jag tar ett bra gång. Jag synar och tar ett digestiv. Looking for one more tank. Digestive. Elite.
Quest. Kul att jag tänkte precis säga samma sak. Det heter Digesti. Nu lägger vi kakorna på bordet. Här, nu kommer det lite folk här. Jag ska in i det här tornet. Alltså. Får gena lubbe. Har du lyssnat om något på Green Theater på sistone? Ja. I am not afraid. Här har vi en rogue som kan slänga med oss. Det går bra. Bjupa in då. Ja, så vi måste ha en tank. Eller? Men de här behöver vi inte döda, eller? Ja, men han ska ju in i tornet där och göra. Ja. Eller måste man gå runt? Du vet inte du. Jag har gjort det här quest. Oj, nu kommer. Men nu drog du en gubbe. Men det finns ju en trappa där inne, Åsa. Du ska väl upp kanske? Ja, det är fortfarande så här lite monst som är iväg. Den där questen som man plockade upp med hela pendant grej här nu. Var ska man med? Den ska inte hitta annat torn. Tornet ligger mellan i Elvin Forest mellan Redridge och Goldshire. Ja, och vad fan hette questet då? Bara spring på vägen så kommer du springa förbi ett litet torn där så sitter någon liten haschtomte där och röker pipa. Jaha. Epics! Och den kommer chefen ta. Nej. Fledag. Fan, alltså, är du med? Hunter, så? Måste vi kolla vad han har installerat i sin lilla burk där? Nu är det här. Nu kommer den till. Nu är tärningen. Varför finns det mobs i trappan? Det är så de jobbar. Nu kommer den till. Nej, mitt pet. No. Nej, så var min loot där nere. Det är ingen sharebart quest. Nej. Oj, här är två också till. Wasman gurka i munnen. Rog och ex. Åh, det finns en kista här uppe. Skynda dig, skynda dig. Nej, fan. Rollar du? 17, är det sant? Is that the truth? Det står wasp på kistan, vet du? Ja, jag rullar. Ja, jag skippar. Det är nu epics. Ja. Leroy Jenkins. Goldberry. Ja, nu jag kan fortfarande inte lämna hitta questen. Men det kan inte vara här. Vad heter questet? Wasp. An empty jar. Va? Och då gick du till ett torn? Spontant kände jag att vi inte ska stå just här. Nej, det borde vi nog inte göra nu. Fast det fanns ju några jars där. Jaha. Då får jag springa tillbaka. Du kanske skulle trycka på lite saker också. Ja. Vad fan hette questet då? Okej, det jag behöver ha i Blackrock är Bounty.
Och sen så behöver du ha det här Elite Q1, va? Mm. Precis. Ice Twink, så han ska alltså inte bli mer än 29. Vad fan? Ja. Allt det var det. Okej. Okay. Ja. Jag fick 1300 XP, då är det värt. Ja. Så fick jag till quest där borta. Den heter Game on. Game on. Ja, fälla bakom mig. Ja, jag sätter upp en fälla på honom. Ut på casten. He hurts. Jag ska inte göra med aspekt av det hårt. Gå till fällan, boss. Värdelösa, jag sätter ut healing spells på baren igen. Dan är sköt på fällan igen. Ja, jag sköt inte på förra. Den gick ut. Ja, just. Men det är bra att sätta fälla på den där Petter tar aggron på för att ta den från prästan. Mm. Det är därför du har ditt pet på passiv. Nej, men nej, jag såg att han sprang mot... Här har du brushweed, kom och ta den. Bruce, jag måste mana. Tusen kats. Se, 116. Hey guys. Ja, men åh, kolla, så står en warrior här nu. Klart ju. Nu har vi spawns. Och så har vi liksom invitat en sket, en ronke. Det där är ju inte att svåra en kill. BRB2 ska. Åh, vad jag vill droppa den där rogen alltså. Så jag gick AFK en liten stund utan att säga till. Hoppas det gick bra. Man kan ju slinta med knapparna. Ja. Det värsta är ju att han kommer ju säkert gå med oss nu, så kommer han tagga bossen. Då låter vi bossen och han har just sin lilla dans och sen när han har blivit upp. Äten, så. Oj. Jajamensan! Hej då! Har vi så många så. Nu blir det fan. Nu blir det värre. Ta någon bara. Börja jobba. Vi har en dödskalle där uppe. Mm. Kör på den. Det här kommer inte gå. Nu kommer jag dö. Okej. Kan någon springa ut ur aggro? Röven. Okej, jag kutar ut. Nej, det gör jag inte alls det. Nej! Vad fan? Ska vi hålla på med sånt här så är det nästan dags att ta fram och kick i festis. Ja, men just det, jag fan... Ja, men titta. BRB är några sekunder.
I'm back. Är ni klara? Hörs jag? Adam Victor. Det är Adam Bertil. Gaslar. Kommer med en snubbe här då, får vi döda honom, slipper vi honom. Okej, han Warrior där taggade. Det är jättebra. Jo, fast vi kan inte åka, låta han åka snålskjuts. Nej. Är det hans kompis eller? Så då. Nej, jag vet inte. Men samtidigt, vi måste ju alla vara här om vi ska gå upp i trappor. Vi kan inte hålla på Afka. Vem väntar vi på? Jag är tillbaka. Du är tillbaka? Ja, nice. Men alltså... Varför springer vi och plockar på andra folks gubb? Vad gör den här? För att döda dem. Fan är det för... Ja, oh, okej. Okay. Nej. Den. Nu är det ju ett helt party till här. Ja. Ja. När vi kommer upp och han kommer så taggar på bara bossen. Det är ju det. Ja. Så du får ju sätta på tempo. Ja, ja, jo, precis. Glöm ja, inte på rummet där sen, annars kommer vi aggra det. Jag hoppas på att de går på där, men det kommer de väl inte göra. Skön fällare. Mm. De är extra effektiva idag. Mm. Verkligen. Jaså? Är det vårare där? Alltså de kommer ju... De där jävlarna kommer ju... Köra. Nej, det är jag som har pullat dem. Ah, ja, okej. Okay. Jo, men jag tänker, de kommer ju kubba upp. Jo, ja, men vi kommer ju ändå pulla dem om vi kutar förbi så. Och låta dem ta nästa attack alltså. Ja, vi kan hjälpa varandra. När vi väl kommer upp och klärat det där uppe så är det bara att vänta in. Så får vi den inte på första så får vi den på... Var det inte jävligt lång spåntid på den? Nej, det var olika spår. Jag kommer inte ta tid när jag får aggro och hila. Men sen var det en boss utanför också va? Men han är ju enkel. Den här är svår. Mm.
Är Wasp död? Oj, oj, oj. Och det är jag också. Kukeln. Just det. Jag kanske skulle ha levelat en rätt trippalade. Vad sa du? Eller kanske en retro paladin. Fick. Nu kom hon. Det var väldigt länge sedan. Och så är det. Mitt headset flippar, alltså den slutar och kändes. Jag sitter och pratar för mig själv, det känns. Ja. Japp, nu har vi grejer på game. Hör ni mig? Mm. Ja. Bra. Ja. Nej, jag vet inte när ni hör det, i och med att den hoppar fram och tillbaka. Спасибо. Åh, där var en Midnight Oil. Midnight Oil. Världens bästa band, enligt Johnny. Jag skulle säga världens största miljöförening, men... Da, da, da. Han sjunger ju så i verserna. Han blev rik på kuppen. Ja. Jag är banished. Nu kommer det folk här som kommer in igen. Men kan jag sluta vara banished då? Är det kö på vanish? Men vad fan? Nu kommer folk här som ninjar. Vad är det om ninjar? Kom, skynda er upp nu så kan vi plocka boss. Ja, vi tar med oss mobben upp. Vi inte alls, det är triads där, så det vill vi inte hålla på med. Nu kommer en extra ad här. Ja, men... Jag fixar det där. Varsågod. Rädda Iblis, död eller levande? Okej, död. Varför har vi så många gubbar? Den där skiter vi, den är taggad upp. Ta något som är rött. Ja, den är uppe. Ja, ja, men ni måste slå på allt så att jag inte får. Du, ja, men min pet men nu är det. Nu är det problem här. Hålla aggro på något. Nu är det problem. Ja, spring inte ifrån mig så jag kan heala dig. Ja, jag kör vanish. Kör du vanish? Ja, jag har börjat med via kollor. Kör jag lite. Vilken tycker du funkar bäst? Via direkt, tack. Går inte att skjuta i de här trånga jävla trappuppgångarna. Hej då, världen! Ja. Jag tror vi måste bara tålamod istället för att pusha saker vi inte kan pusha. Mm. Fan. Jag tror inte att vi... Eller var det någon som pullade
Alltså, du... Jo, men vi sprang ju uppåt och då pullade vi gruppen som står i mitten i rummet innan bosspullen. Jaha, var det den som kom och fyller på när den visste riktigt? Och den var till höger kommer, yes. Och då får vi fyra till på, eller tre till på oss. Varför kan jag inte ställt över? Det räcker med att jag kör en heal så har jag aggro på hela världen och lite till då vi är liksom... Mm. Ja, åh, de har de håller på med bossen. Arbetade där när den sista gruppen då ja, var. Ja, men låt dem. Döda, mana, slut. Ja, men våran rogue drog in där. Det är som det är. Ja, men åh! Och så kommer jag få aggro. Jävla ass! Jag tar en snus och håller käften. Fan, jag vill inte dö. Ja, nu kommer de ju komma på mig här. Det känns som att vi har gjort den här runnen ett par gånger. Jag snart har gått upp en level bara på de här gubbarna. Ja, nu är det min tur att dö. Vad fan. Åh, det finns ingenstans på vägen. Ressa i botten på trappan då. Är det ett bra ställe att samlas upp på? Jag tror jag ska försöka resa vid bossen, tänkte jag. Det är ju tre mobs där som vi pullade som dödar oss. Du lär ja, men, inte kunna... Jag tror att de andra kanske dödar dem. Nej, vi får se hur det ser ut. Vi kollar. Ekare. Vad är det som ekar? Da, da, da. Dum, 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 vad ska vi tro dum, på? Tro dum, på, dum, på dum, när? Dum, dum, dum. Just det. Dileva spelar snart. Det får man inte missa. Han är grym live. Du skojar med mig. Nej, alltså det är bomb och granat. Han är jätteduktig. Ja, jag skojar med dig. What's up? Jag kan läsa här uppe. Oh, jag fattar att det är ljudet, men jag vet inte fan vart ifrån det ekar. Om ni skyndar upp nu så har en annan grupp precis aggrat en gubbe så vi kan ta ekar bossen. Fortfarande hurry, hurry. Jag kan tagga han, hurry, hurry. Ja, men vi har två lika måste det. Vi måste vara lite mer preppade också, vi kan inte wipa på bossen. Då fight. Väntar vi på den här gruppen också. Men vi kan ju... Ja, ah, nu kan vi komma. Vadå, entering? Okej, Dan har pullat bossen. Det har vi inte alls. Nej, det har vi inte alls. Nej. Nej. För att vi bara bodypullar och vi skjuter inte på bossen. Jag kommer dö här, röst. Vad sköter du något? Sköt en. Hjälp! Hila. Har vi yes. Någonting här som är... Man måste ja, skjuta ja. Något som är direkt damage om man ska tagga. Det är värdelöst. Ja, det är ju jättekonstigt. Ja, det är ju samma sak med Reward of Pain. Man säger, ja men jag var 10 år före honom. Han var inte ens nära. Vi har en till Blackrock Shadow jag ska kolla, grej som jag är taggad på oss. Strax. Johnny äter upp sin mick. Live! Vänta lite, ska vi se. Chefen ninja en kista. Jag ser dig nog. Johnny, push to talk, för fan. Jag får... Oh, jaha, så att jag käkar. Ja.
Jag glömde det. Jag ska sluta med det. Mm. Push to talk kan man ju för fan. Det är så spännande som det är nu. Men jag kan ju sluta äta. Push to walk. Puck evoke. Så. Yes. Ja, ni får höjta till om ekot är tillbaks sen. Nu tycker jag att vi drar igång lite hårdrock här, va? Hade vi lite franskt hit, lite glas, det är ju... Sitter du och vinar? Åh, är det... Le 7-up? Nej, jag är ledig imorgon. Ah, det blir starkare grejer. MGLA. Då har man rätt att dricka. Le Pommac. Ja. Peter, upp här och var med på taggningen. Ja, just det. Försök att tagga slå på boss. Peter, tagga till lite. Ja. It's all about the tag. Ställa sig i kö bara. Ja, jag är snart level 25. Det är positivt. Ja. Nice. Jag är snart halvvägs till. Nej. In med petten så att de står i gröt. Den där också så de klickar på petten. Om jag skriver total verkar som det kommer free transfer. Okej. Okay. Från den här servern? Ja, säkert. Det är alla de som är överpopulated. Det är ju inte värt att flytta. Nej, men då kommer ju andra flytta, så att det... Ja, exakt. Så att det är skitbra. Vi kan ju börja med att avvakta. Vi behöver inte... Är det bara en dag, eller? Det... Alltså, jag vet inte. Det var han skrev bara... Ja, jag ser. Mm. Men det är jättebra nyheter. Mm.
Gehenna är en ganska välmående server, så att jag är inte så säker på att alla direkt sticker, utan det kan vara så att alla hoppas att någon annan gör det. Mm. Det är ju den också. Ja, men det går väl... Det är ju bra att vara på en bra server också. Det är ju... För vi har ju massa folk som är utspridda på andra servers hit, och det kan vara likadant i många andra gilder också, att folk hoppas att Gehennas tunnar ut så att de får komma till Gehennas. Det är så. Nej, han har OE. Inte schysst. Ja, det är ju klart. Jag ska inte stå still för det. Ja, men kan det komma en boss då? Skurk. Vänta, jag har ju en AOE också. Ja. Den är jävla som man fick i en quest. Mighty fart of... Precis. Combat. Borde ju vara mighty fart of Bacchus. Nej! Röven! Backa ur. Vi har inte tagg på något, så låt dem jobba. Arbetaren jobbar. Man är... Du tankar deras advarser ut. Jaja, vi hjälper dem. Nu vill inga pej med, det vill inte jag hoppa på. Desto fortare de dör, desto fortare spånar. Precis. Fördelen med den här servern är att det är mycket svenskar. Det är risken är att man hamnar på en server där 35 000 polacker liksom. Mm. Eller ryssar. Ja, och det, då fan, blir det svårare att rekrytera ifall man nu sitter och måste göra det. To be honest, I got everything. See you guys. Jaha. Tack för den liksom. Ja, tack för den liksom. Och det gör han nu. To be honest. Skriver du det, Mark? Alltså, det är ju såna här personer. Ja, Fusion, alltså klart. Det var ju en, när jag gjorde min, vad heter det? Deadmines. Inte Deadmines, vad heter det? Den som finns i SV. Han lämnar efter tre packs. En Fusion-kille. Han måste ju vara retards. We skipped taking on the tank because you were in the group. Not cool, dude. Not cool. WDUM. Vad betyder det då? Va? Kan man skapa en karaktär som heter Donald Trump? Jag har en karaktär som heter D-Trump. Okej. Okay. Då tar vi de här. Skulle ju lika väl kunna ha en karaktär som heter Donald Duck, för det är ju ungefär samma sak. Ja. Oj, då är det lite. Som kompensation borde vi få en kista där i hörnet. Ja, som du tappar. Ja, såklart. Kan rolla. Men jag tar den fortfarande. Du är bara körare då, Robert. Det är då du
kommer referera till guildreglerna om ni ger upp det. Men det har faktiskt varit en rätt värd kväll där, för jag är ju uppe i 5 guld snart. Ja, man får rätt bra stålar, tror jag. Mm. Och då har jag inte ens sålt allt jag har vunnit. Never mind, man. Nej, men han håller på och försöker bortförklara vad han drog. Gud vad dåligt, jag hörde Peter nu. Kan du prata lite? Han håller på och försöker... Vem håller på och försöker? Rogan. Jag markerade att jag tyckte att det var ruttet att han drog. Mm. Bara för att han hade allt som han behövde. Det är inte så det funkar. Oh, 230 krit. Intellekt och stamina. Nej, intellekt och spirit. Ja, ja, det där är hunter grej. För att den här hunten har ingenting på ena fingret. Då är det alltså hunter grej. Jag säger så här, jag är skeptisk till om vi fixar alla på en gång. Så frågan är om vi bara ska höra på oss. Behöver inte den där Mr. Wong. Mr. Wong? Mr. Wong? Jag har ju de två. Kan jag inte sitta och vara girig? Badziba. Ibland så. Men nästa gång. Vi har en dude. Hallå! Nej, men är det här? Ja, jag har på... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är helt själv i Barrels och Hården har gankat mig några gånger. Varför åkt hem till Hården för? Jag har en Warlock Quest som är här i Barrels. Aha. Kanske bra att ta hjälp. Är det för att få impen eller vad? Nej, impen har man inte. Nej, det är den där bruttan, Sibuki eller vad hon heter. Sibylla eller? Sodo? Ja, fan, jag vet inte. Ja, ni vet inte vad jag menar. Det är hon, Sibuki, hon som är jävligt grym på att lägga och göra kort. Nej, så att... Nu börjar de spåna bakom här. Ja, det är häftigt. Man har inte gjort något. Man har inte gjort någonting som genererar X direkt. Man har sprungit i 2 timmar, känns det som. Ja. Vi har wipat i 4 timmar. Jaha. Ja, ja, då är jag inte av. Ja, ni kör där i riktigt. Den är skitsvår. Jag sitter ju här och längtar till då vi ska in till keepet i... Ja. Jag fick bara halva meningen. Ja. Nej, vänta. Här, vad heter det då? När vi ska till Stormguard Keep. Mhm. Det är några lite quester där också, eller? Ja, just det. I Arotti. Jaha, ja. De är roliga. Här har vi en Shoujin som vill ha Elite Quest. Han kommer ju inte kunna hinna få hit. Han var en mage. Okej, nu får ni vara beredda, för nu händer grejer. Nu kommer bossen. Trappa då. Ja. Går du? Nej. Vi har en trapport över mig. Någon vill komma hit. Inte bossen. Fan. Inte bossen till mig. Hets. Jag har full tankar. Börja
här kommer inte gå, och det här kommer inte. Och jag har inget. Åh, oh, han bärner sig. Positiv stämning det var. Ja, tack. Fortsätt. Tänk om vi hade kunnat skita i den här. Vi hade lite för dålig och dragit in tank för dem där. Då hade vi inte haft något problem. Vi skulle gått all in på bossen, kanske. Ja, men ska vi skita i den här questen? Inte nu när vi är där. Men då lär vi behöva en till. Vi behöver någon tankigare person. Ja, för Pet så det är ju såhär tre sklar typ så då. Ja, men det är väl för att ni har katter. Om ni har en bård eller någonting, får ni inte dem med? En bård? Nej, bård. Jag ska gå ner på innet och riva ner lite utan. Björn, det är väl tankigare. Ja, men nu är det här. Som hunter kan man liksom inte springa runt med 45 pet på den här leveln. Det gör man inga. Det är asmäckigt på levelet. Invite se min kuk. Heter han heter det. Se min kuk. Ja, se min kuk. Vänta. Simon kock. Simon. Han heter ju fan det. No. Kuk. Är det inte den här? Är han... Jo då, men det är inte jag som är lik. Ja, jag heter Was. Semin typ, då är det ju en blottare. Ja, men han är already in group. Ja. Men det är en blottare då, när det är Semin kul. Alltså, ja visst, ni kan ju titta på honom. Försöker kringgå lite. Men alltså, det har respawnat hela vägen upp till toppen. Varenda jävla mobb är framme. Nu, invite han igen. Se min kuk. Ja, men det är ju, han är ju, han måste ju vara. Han måste vara svensk. Ja, det är klart. Han måste ju vara blottare också. Det är ju... Ja. Ska vi releasa uppe eller ner i tornet då? Det kan vara att gå upp. Eller ja. Ska vi få hit honom då? Men kan vi inte fråga om han kan... Ska han sola 25 bossar själv? Nej, men han kan ju bara dö där nere. Sen kan han springa och resa där uppe. Okej, säg åt honom det. Ja, eller så visar han kuken för alla, då springer de över. Kan man döpa en karaktär till Snippan? Ja, det tror jag. Det var ju någon som döpte sin gubbe. Ah. Vad gör vi nu? Ska vi resa där uppe eller ska vi... Ja, det är om han är med på att han dör och resar där uppe för att man kan resa. Men han kommer inte att komma fram till att dö nära, utan hela planen utanför tornet är ju fullt med bara också. Ja fan, det var ju från Planter. Bästa namnet jag har hört här på länge. Alltså om man ska ta oseriöst namn så var det nog topp 1 i alla fall. Fan, varje gång man spelar den här, man kommer ju aldrig ens på något sådär konstigt. Man har ju inte... Sicken min tid. Det värsta är att det här gänget som är utanför nu, de kommer ju komma upp också och med snor. Ja. Killen. We know, we are barred här at the top. Ja. Men, vart är han nu då?
men vi kan ju... Vi kan ju releasa här. Om inte annat kan vi ju kanske gå all in. Bossen. Vad håller ni på med? Det är fan ganska sjukt när man kör de här questen. Det är fan typ 15 år sedan jag körde dem. Han behövde säkert ha det andra också. Ja. Men det hade han ju, det hade han kunnat få på vägen bak. Ner. Han har 100 HP. 100% HP, man kille. Varför lämnade han för? Tyckte han inte om vår grej, eller? Nej. Han var inte helt nöjd över det upplägget. Tänk på om det spånar att vi inte kutar omkring, då får vi stå i ett hörn och slåss. Nu är de på väg upp. Frågan är när de kommer. Kan vi göra någon liten ninja? Alltså, vi kan sätta upp två fällor. Sätta petsen på Shadowcaster och han. Ja, och så men då har vi ingen som tankar bossen. Så att kommer... Jo, Evilynn med Evilynn. Ja. Jag föreslår att all in på boss. Ja. Yes. Lug, jag kan ju sätta en. Som fan. Vi lägger upp lite fällor. Vänta. Jag kan zappa en. Jag zappar den där. Så, men förra gången så körde ni igång innan jag hann zappa. Men nu kommer jag få aggro på allt. Har ni fällor okay. Eller? Alla på bossen, är ni beredda? Mm. Ja, vi kör. Ja. Kör vi. Ja. Fan, den där jävla flygfän, alltså. Fjällgubbi, såklart. Ja, men det går bra. Men, kan jag få in den där? Tack. Jo, men... Jävlar! Nu kommer jag dö. Nej, evasion nu. Ja, men jag har redan kört den. Luta, ni som ska ha. Kuken. Ja, man behöver inte låta. Behöver man inte? Ja, man ska inte låta, man ska ju bara döda dem. Jag börjar få gula saker. Hade du quest? Det eller? Mm. Eller vet jag inte, det kanske är. Men det vet du inte. Hade du inte questet? Dör jag inte någon gång? Dör då. För fan. Nej, men jag säger ju det. Jag behöver ju ha black, det är väl ett black, vad heter det? Black Rock Bounty. Mm. Är det inte? Nej, Wanted Gazelle Frog heter den här. Ja, man kan ju ta de här elitquesterna där är ju på såna här skyltar utanför innen. Men ja, det är ju kära. Vi har hållit på en timme med det här. Men ni som ska göra questet får väl se till att koll på vad ni har. Jag har inte sagt att jag ska göra questet. Jag följer det. Det var Peter som behövde göra det. Okej. Okay. Peter, fick du questet? Det vet jag inte. Jag har inte kunnat... Alltså, jag hann ju inte loota. Jag dog ju innan han dog. Jaha. Mm. Det är den du ska ha. Ja. Men han finns ju kvar om vi skyndar oss till rätt kyl så kan vi gå. Var det inte någon av hans ad som var någon quest på också, eller? Nej. Det är den i... vad heter det? Ja. Den där borgen.
Nej, vad fan, det är ju spawns här nu. Kommer inte jag... Åh! Vanish! Satans. Har ni tagit er ut, eller? Nej, har ni döda? Är det bara, det är bara jag som har rank penis, eller? Ja. Men jag har ju ingenting, jag kan inte ens skriva på min note någonting. Jag har ju typ sämst rank. Penis? Ja, vänta, jag ska kolla på det. Åh, här kan jag ganka någon. Penis. Ska jag resa här nere, eller är det okej? Ja, gör det. Nej, jag hade inga quest på något skjut. Det kommer väl. Penis. Där. Jag går ihop. Är det så? Elitgrupp så. Modify som one shotter där. Fangbom. Så, nu har du. Ja, okej. Okej, avskjuts. För det är någon annan som... Ja, det är Danne som har skrivit in det här. Då. I min note. Ja, det var ju en bra note. Ja. Vad stod det? I och för sig, det beror på vad han frågar. Du ser, kolla där i gilden vad jag heter. Det är penis med lite små bokstäver. Kolla där i gilden vad jag heter. Och sen så går du, säger du så där igen, va? Det är kvartsamtal och direkt. Va? Okej, okay. Kanske var för långsökt. Får du smaka på det här, penis. Kommer en fis. Och så tillbaka ner. Varsågod. Ja, men vadå, penisen? Är det den minsta leveln man kan vara? Nej, det är allt är längst ner. Och sen kommer och sen penis. Kommer penis. Ja. Alltså, det är den minsta penisen, det är det ju. Nej, vad men va, jag borde ha lite mer ja, men... grejer. Kan jag invita folk till gilden? Vad gör en penis göra den här grejen? Det var ju den där Tarilsun också. För fan. Vad har man för befogenheter som en penis? Tre. Vad sa du? Tre? Du har tre befogenheter. Nej, jag undrar vilka befogenheter. Nu kan jag fast skriva notes till folk. Men befogenheter in och utsprut. Du vill ha tre. Ja, men... De tre borde ju ingå. Jag tänkte det borde vara någon mer. Ja, jag får ta den. Oj, jag måste göra den här questen. Jag får ut på shoulders. Vad du fick på häst? Va? Nej, det är tornet här. Jag måste ha pendant of sorrow. Alltså, det här är ju... Kan jag få ett par shoulders med in? Faded Shadow Heart Pendant. Den? Nej. Nu springer vi. Jag skulle behöva hjälp om det. Nu är vi ju jätteutspridda här. Men kom till mig. Kom till Tutten. Jag har markat mig själv. Vad gör du där bort? Nej, man får tydligen personer som gör den här questen som Clothy. Och det... Jag har det där jättebra item. Jag ska ta och stänga ner streamen för ikväll. Tack till dem som har följt. Grymt så fan.
har aldrig gjort Red Ridge till full då. Jag har liksom alltid skidit lite till Red Ridge.